Sånn, vær så god. Jeg er glad. Det var drøkt, altså. Jeg tenkte du kunne trekke på ditt... Og det tror jeg ikke du skal takke på. Du får få hjelp på det her, ikke sant? Bare en hjemmedrakt. Hjemmedrakt. Så har vi alltid på det motmerket også. Det her. Så tar vi bare opp. Der, ja. Så drar du av plasten. Plutselig så kommer det med bokstaver. Neida. Sånn. Det er nydelig. Det var fint. Lagt som at jeg har gjort alt. Ja, ja. Oi, det er så ser jeg du da? Det blir veldig, veldig. Sånn. Veldig rås. Så synd jeg skulle dere ikke gi inn nå. Jeg skulle gjerne sett meg gå inn, men... All right, boys, it's a game of emotional control today more than ever. Very experienced opponent, physical, trash-talking team, taking tactical free kicks. Every time we break their press, they will try to get the free kick against. Come on, boys. Det her er strategisk. Nei, det er ikke mulig ikke før. Skal vi kjøpe spillere til sommeren? Yeah.
Domar Larsson på nästa pass. För de är faktiskt på den. Typ det här Ruben som blev rörd på kan vara också då. Fortsätter du kippen? Nej, men jag kan inte säga något. Tack så mycket. Vad syns du om omgången i kärlek? Det är tufft ut på det. Mye dueller. Mye kriging. Ikke sånn voldsomt tempel fra vår side i hvert fall, så vi har litt høyere sted. Vi har sett en benchmark match för oss och se hur står vi oss mot ett av de bästa lagen, kanske mest intensiva lagen av alla, det kanske mest cyniska och tävlingsinriktade laget. Och på många sätt så står vi oss ganska bra. Det var ju en utmaning vad vi kommer in i matchen med 120 minuter och torsdag kväll och ett lag som kommer in i matchen med en veckas fräschhet och förberedelse. Och den tycker jag vi står fint i. Alltså hur vi har i medicinska och fitnessteamet ihop med spelarna, fått spelarna att vara så redo att tävla i en så intensiv match. Det är väldigt stolt över. Hur vi lyckas pressa Brand till egentligen spela väldigt mycket långt och spela in i situationer där vi har övertag numerärt är också nöjd med. Och där har vi fått till någonting som är jäkligt bra även mot de lagen som är vana vid att kunna spela motståndare låga i långa perioder. Så är detta en match som är mycket mer öppen och böljande och inte så mycket chanser till något av hållen rätt så länge i matchen.